Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny Fortnite-video på min kanal. Idag gott folk så kör vi en liten duo med Zytros. Det var en early morning häromdagen och vi tänkte att vi skulle dra en match för vi hade inget bättre för oss. Så här har ni resultatet. Glöm inte att kika in Zytros, hans länk finns i beskrivningen. Kan ni kolla in hans kanal. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mera såna här duos. Så hoppar vi rätt in i matchen där vi pratar lite skit. Paradiset. Okay. Och den där synken när man hoppar ut bara ding. Ska vi se. Jag har nästan aldrig hoppat här. Har du det? Alltså jag älskar det här stället. Det är liksom, det känns så nytt och fräscht liksom. Jag älskar så här. Det är liksom en bra Fortnite att de liksom är om mappen. Det är lore i Fortnite. Det är det gillar. Faktiskt. Det är ballt. Nej, jag har ju hoppat här, men det är inte så att jag har lärt mig vart alla kisterna är. Vart ska vi ta stora taket där eller? Ja, gör det. Ta lådan du. Ska vi gå ner. Vilken level är du? Nu. Knockad. Bra. Jag vet inte. 23 tror jag. Eller 24. Jag har inte spelat så himla mycket. Jag har varit borta jättemycket. Oj, där dog han. Okej. Okay. Men för att det finns en så sjuk snygg... Du får se en pickaxe. Har du sett den? Den här rosa. Ja, den är asball. Alltså, den är så sjuk snygg. Kolla här. Nej, har du den? Jo. Alltså, kolla här. Den är så snygg. Jag vet, den är asball. Det låter dock lite illa när man hugger, men den är så snygg. Där har de lyckats dock med lite pickaxe. Jag fattar inte varför de ska lägga in så att allting låter så förbannat. Det är samma som gliders. Vissa av dem låter så sjukt mycket. Ja, jag vet. De här vet du, från förra seasonen. Som jag fick med på vet du, i Battle Passet. De låter ju... låter som ett flygplan som kommer. Typ. Bil någonstans. Vad är det här? Och den här nya SMG:n är ju förut, så sjuk. Förut så vet du, hade de inget så här speciella ljud på pickaxe. Jag tror att de lade till det förut. Ja, jag har ju inte spelat sedan dagen. Ja, här kommer den. Yes. Här låg han, den här killen. Två pers här. Mot East. Han är ett HP bakom blå bilen. Bakom blå bilen? Jaha, blå bilen. In i affären. Ja, blå bilen till vänster och en in i affären. Båda skadade. Bakom traktorn typ. Ja. Han är ett HP igen. Knockad. Är det på taket? Är det två på taket? Akta, två på taket. Framför oss. Ja, ser honom. Fan, en kista jag vill ha den. Åh nej, jag har ingenting att bygga med. GG. Oj. Inte heller. Jag är såhär, jag går på taket. Det här. Jag har inte så mycket armor så jag går inte... Yes. Jag ska bara ta den här lilla shielden här. Jag har en mini till dig i alla fall då. Ja, det ligger en big shield någonstans. Ja, den ligger här nere. Okej, okay, jag har bara 6 skott kvar. Åh, hjälp. Ja, du. Vänta. Jag tror han stappar där. Åh, han dog. En är död. En är kvar. Åh, en är ett HP. Inne i den här bildingen, han har ett HP typ. Det är ingen skott kvar, så jag kan inte göra någonting. Nej, gud, jag har typ ingen skott kvar heller. Jag måste bara fixa lite skott här. Gör det. Alltså, båda typ är skadade. Så det är... Nej, vad gör jag? Idiota. Det känns som det är ovant att spela, jag vet inte varför. Men jag har ju nytt tentbord så det kan vara därför. Ligger en sån liten submachine gun här då, men så jävla OP. Ja, den här nya menar. Ja, helt sinnes. Ja, den är sjukt OP. Man kör inte shotgun mer. Han gick ner där. Knockad. Bra där. Jag hjälper pusha. Han är högt, han är east. Jag pushar. Åh nej, så droppar jag fel SMG. Helvete. Död. Bra. Ja, jag droppade fel SMG. Men alltså jag gillar inte, alltså du vet att varför de när förstått kan så det är varför de gör det. Berätta för mig. Det är för att de vill ha ska vara så mycket blom som möjligt. Du vet vad blom är. Ja, herregud. Ja. Så det är inte därför. De vill ju finna så många nya spelare som möjligt. Och jo, så är det ju. Det håller ju skillbasen på en jämn nivå liksom.
Mm, precis. Så det är därför. Det är för shotgun är typ det enda vapnet. Som är skill-based. Ja, som är skill-based. I know. Jag måste ha den här SMG:n som jag droppar ner. Jag använder ju en sån här shotgun här, för jag är så jävla dålig med den. Du har blå pump här. Jag brukar köra en pump. Har du en blå pump? Ja. Ja. För jag brukar köra en pump som jag brukar köra SMG. För man brukar ju oftast få in ett shot som skott. Jag måste bara ändra mina keysettings här. Jag har märkt att jag inte kunde byta vapen. What the fuck, man? Ja. Så... Nej. Ja, vi måste dra. Har man bil eller? Ja, det står den bakom. Jag ska bara byta. Måste ha HP. Jag har bara 22. Weapon slot. Så det är då, va? Så, back. Så, ja! GG. Vad sa du, HP? Enkelt. Enkelt, enkelt, enkelt. Ja, det var en till låda. Tar du bilen eller? Yes, jag går och färsar. Yes, bandage, tack. Jag ska bara heala mig snabbt, så du hinner köra från den här, i alla fall. Oh, här är en låda. Ska bara hämta en låda. Gör det. Nu kommer röken. Nej, vänta, vart fan? Stormen. Ah, shit. Lådan är på... Skit är den. Dra vi. Oj, nej. Hur hoppar man ut? Så. Ja, det är coming med fringande. Yes. Get over here, man. Kör bara. Sen sladdar jag lite, går fortare. Aj, jag har inte riktigt lärt mig sladden dock. Där kan du köra. Let's do this. Nej, tappa ingen HP. Åh! Precis. Vi skulle kunna ta en rift och bara åka iväg annars. Ja, det skulle vi säkert kunna göra, men har vi någon rift här? Det finns rift här nere, här. Åh nej, det är ingen bra rock. What the fuck, man! Kom igen, hoppa ut! Hoppa ut! Va? Jaha, du menar så? Lol. Jag har bilen fortfarande. Kom då, kom och hämta upp mig! Kom och hämta upp mig! Jag kommer. Är det snälla? Jag har aldrig hoppat upp med en bil förut sådär. Har du inte? Nej! Jag trodde du skulle dö först. Jag bara, nej! Så bara, här kommer jag. Kom hit. Hoppa in i farten bara. Så, nej fan, jag har aldrig hoppat in i en rift med bil förut. Alltså, vad hände? Alltså, det var möjligt. I had no idea, man. Jag sladdar runt på... Jag sladdar... Åh, nej! Vart är de? Bakifrån, va? Bakom oss. Vilket as. Jag måste in i cirka, jag kommer dö annars. Eller in i... Precis. Han vill ju ha den här bilen, ass. Jag tror också. Vi hoppar ju från biljäveln här, bara hack den här bilen. Livsfarligt upp. Oh! Vänta på dem, bara de kommer snart. Jajamän. Jajamän, ja boy! Och där nere sitter de. Oh my god. Ingen hopp. Träff. Var där de? Nej, det är någon nere på höger sida där. Skiter de. Vart var de som sköt mot oss? De kom väl. De sprang ju. Han sprang ju. Så att han kommer nog på efterkälken här. Alltså, vad är det här? Running simulator? Oh. Ja, de är stökiga där nere. Ja, jävlar. Det är riktig running simulator, du. Alltså, jag ser dem inte. De som var inne i cirkeln. Jag hoppar ut nu. Var där de? Som sköt mot oss? Där nere till west. Rätt west. Ja, där. Jag tar bilen och stickar här upp! Alltså, den låter så illa, det är det. Ja, den gör det. Vi skiter bilen då. Alltså, hittar vi en rift. Det är lugnt. Oj. Du, det är folk framför oss. De kanske har något nice, ass. Nej, men. 300. En portabel rift. Ja, som kallad launchpad. Porta Rift, du vet. En som portar fort fast Rift istället. Ja, precis. Supporta Rift. Här är de, men precis, hur ska det här? Stök! Är ni nere för mig? Eller ja. Han är nere för mig? Ja, men. Är det du som håller på med shields, eller? Eller vad säger jag? Var det han som satt ut? Ja, det var han. Ska vi pusha? Det måste dock dra, alltså. Det måste dra. Kan vi inte bara döda dem då? Gör det.
Hoppa ut. Ute. Åh nej. Oh my god. Funky donkey. Ta en skit. Fuck HP. Åh, jag vill ha en sniper. Tack. Ta den. Det finns till sniper där. Det finns rifts här borta. Här borta finns rifts. Ska vi hämta bilen? Så tar vi hämta rifts. Ja, vi kan inte hämta bilen. Vad är den då? Den är långt borta alltså. Åh nej. Ja, vi springer då. Vi pray to God. Rush! Springer vi. Du springer åt hela håll. Bror! Nej, jag tog det här vägen bara. Jag springer. Cirkeln är inte så snabb nu så det är... Fan, jag tog inte upp skaren. Gjorde du det? Ja, jag tog upp skaren. Ja, bra. Den här är för snabb för mig dock. Too fast for me. Alltså den är för snabb för mig också, men jag tog den korta vägen. Fast är den verkligen för snabb för mig? Sen har ju du såna där bumpers också, så du kan ju hoppa hur du vill. Sant, jag har två cykel. Nice. Jag kan lägga ut den här om du känner. Nej, men ta och sätt upp ett litet bumperfort istället så sticker därifrån. Okej, jag så här om du vill, killa. Snyggt. Oj. Fel håll. Den kommer nu! Den kommer! Det var inte så långt. Nej, men det hjälper lite grann, jag lovar det. Yeehaw! Sen är det så underbart. Jag kommer ihåg den gamla, då var det inte sådär. Då flög man bara iväg. Typ. Det var en annan färg också, va? Ja, det var... Vad var det? Den var... Vad är nu? Den är blå. Silver, typ. Nej, jag tar skada! Aj! Jag har ingen heal till dig, men jag har minus. Jag har små bandage till dig. Ja, nice. Kung, nu känner jag mig... Jag känner att jag har inte bidragit så mycket i gamet, så måste jag sätta upp lite. Det har du! Du bidrar hela tiden, du! Du, tack! Du, jag har en present till dig, jag kommer upp här. Ja, jag står här. Oh! Nice! Känner att det behövdes. Ja, det behövdes faktiskt. Du, jag ser folk, ja! Kan jag få heal upp först, bara? Ja, du. Snälla! Okej, det fick jag inte göra. Oj, jag är så dum att inte sladda mina vapen. Det är så standard, jag. Du, jag ser han uppe på tag. Jag går upp dit nu, ja. Vart är han? Han är inne i det här nya. Aj. En knockad. Fucking. Oj. Vad sa du att han var där? Han är här, under mig. Jaha, jag tror han var uppe. Goddammit. Han restar sin bullet, tror jag. Är du så skjuter eller? Is it you that's shooting? Är det du som skjuter? Vad är han då? Han restar sin polare vet jag. Han försvann bara. He's gone man. Åh nej, varför tog jag den där? Oj, skit lite ammo i den. Ja, han restar sin polare i den. Och här är de. Fan, kan du precis under mig va? Men hör du mig? Oh ja, oh, det är jag. Åh, jag skett ner med det här. Jag bara, wow, då hade det samma skin som dig. Han finns under oss här. Nere. Snyggt. Medkit, om du behöver. Oh yeah! Ska vi dra en granatlauncher istället kanske? Ja. Oh. Men det är alltså explosion är BOP, så kör det. Du, jag har material till dig om du behöver. Ja, jag tar lite trä, tack. Yes, please, så. Give me some tree. Där har du. Trä, fri. Tree. Ja, det ligger ju så här också. Frihandred. Tackar. Sveden. Ja, du, jag har fucking 700. Oh, hörs hej. Hejdå. Hörs hype. Hej och välkomna till Hi. Två kills. Nu så kör vi. Ja. Och jag ser folk. Han är inte träffad. Jag missade. Du skjuter på folk som du ser. Very GG. Du, vill ha tips på hur du kan se trä om ni är hugget eller inte. Ah. Kolla på här trä till exempel. Om inte pickaxen går fram. Sikta med vapen och ser du. Längre. Ett där simpelt. Pro tip. Pro tip från pro player. Okej. Okay. De är inne i fotosplan typ. Ja.
En var här i alla fall innan. Let's merge it down. Ja, han håller på att bygga in någonting. Skjut in lite granad. Hej då, alltså explosion. Han bygger in, han bygger in. Eller något. Ja, han skjuter där. Här inne, här då. Ja, det är två stycken inne. En vänster, en höger. Yes, yes, yes. Jag knockar. Jag pushar granater in här. Han har rocket launcher, den killen. Jajamän. Jag vet inte vart han är dock. Han är under oss här, någonstans. Ja. Fuck, jag trodde det var han! Ja, han är inne i det här rummet här. Alltså, där inne, här inne. Framför oss. Okej. Va? Han är död. Bra. Hur han sköt precis igenom... Ja, det är desync måste det vara. Jag måste bara heala upp här. Han sköt precis... Har du minus eller mig? Eller det låg några där, jag tar dem. Du. Här, ta här. Han sköt precis igenom, jag stängde dörren så att han skulle skjuta i dörren. Ja, oh, till. Men han sköt igenom dörren. GG. Mm. GG. Very GG. Very, very GG. Du ligger en epic sniper här. Nej, jag vill ha hunting rifle. Jaha, det. Ja, du gillar att gå och spika. Nej, jag gillar mer att... Quick spika. Ja. Det är nästan samma sak. Fast nästan inte. Eller quick peek, alltså, jag gillar att bara... Ja, alltså du kan ju docka och spika jättebra med hand. Oh, herregud, släpp ut mig, tack. Det ligger en epic bush här i fallet då. Epic bush? Mm. Legendary busherino. Du, rockets. GIF. Please. Åtta. Oh, jag kommer ner. Dank. Jag sitter fast i... Kom, alltså, jag sitter fast! Fucking satt fast i nätet! Standard. Vad händer, jo? På berget, långt upp på berget är de. Ja. Oh, det var ju så här millimeter där gick örat sönder. Ja, sen är de bygger, jag tror att det är på andra berget också. Du, jag antar, det här är bara de kvar, en till. Alltså... En är ner vid berget, kom. Han är typ en E. Jag hörde han skjuta. Ja. Ja, ah, här är en rift här uppe. Det är väldigt GG. Ska vi ta riften och åka upp eller? Vågar vi det? Ja, det kan vi kanske göra. Jag vet inte. Jag tar riften här. Är det unsafe eller? Hoppa in samtidigt. Let's go. Vänta. 1, 2, hopp! Let's go! Nej, jag fick den inte. Fick du det? Jag fick den inte, bror. Det är lugnt, jag har den här ändå. Äg dem! Jag knockar. Det var någon som försökte skjuta ner den här. Jag kommer upp. Du får äga den där själv. Nej, han är här, va? Där oh! Vänta, det är trapp! Nej! Fuck, jag gick rätt i trappen. Vad gör den här snubben? Jag vet inte. Bra! Där. Underbart. Tänk nu på att det är någon strax under här också som sköt på mig eller försökte få ner mig. Jaså? Ja. Fan, jag hoppar rätt ner i trappen. Jag såg inte trappen. Ja, det blir så jävla. Alltid trappen bara... Dunk! Har du några minisar? Ja, här. Nej, försvinn inte! Det är traps här. Akta trapsen. Ja. Du, det ligger en saga här inne. Alltså? Ja. Jag tar den. Fan bara. Jag måste hålla koll på dem här, ja. Gör det. Do it, man! Alltså Rift är... Jag tycker Rift är mycket bättre än kristallerna. Tycker jag. Det känns som att de är mer användbara. Rift istället för kristaller? Ja, men du vet de här kristallerna som man hoppar runt med förut. Ja. Riften är mycket bättre, tycker jag. Ja. Fan, jag blev ägd av den där... Trappen. Ja, alltså sånt där kan jag liksom... Du vet. Vi skulle kunna hoppa ner om du vill. Vi har ju lite... Nej, faktiskt. Vi har high ground här. Nu kör vi. Woohoo! Okay.
Vart är de då? Vi bygger... Let's do it! Skybase. Skybase. Jag vet inte om det är så jävla bra i och för sig. Ja, vi har ju de här hopp-i-hopp-grejerna. Ja. Men vart fan är de? Jag vet inte. Här ligger det en massa loot i alla fall. GG. GG. Vad fan är de någonstans? Oj. Ja, det var jag. Jag bara, nej! De sitter säkert här nere i den här... Ja, det är de bara två! Ska vi skapa ner dörren? Hej då! Ah, bror! Kom ner bara, let's go. Jag ska nodescopa den. Det är en på den här sidan. My god! Snyggt. Den sista är... Han sista är här. Ska vi skjuta ut han lite från banan? Jag vill nodescopa han, okej? Okay? Ja, skjut ut han då. Wow! Nej, då jag fick han. Så jävla sjukt. Gjorde du? Jajamän! Hej! GG, gott folk. GG. GG VP. Gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in Saitros kanal. Länk finns i beskrivningen. Så ses vi imorgon. Gör det. Ha det nu. Ha det gött. Hej. Hej.